down smoke. Jag kommer mot oss. Jag går upp och kollar på Pallas bara. Jag connectar upp, jag connectar upp. Bomb också. Ja, han är inte. Det är en i apartments fortfarande. Han kan ju passa på att inspektera sitt vapen. Wow. Lob, katten. Lob. Jens, såg du den där? Nej, jag går in på det. Okej, okay, jag hoppar utifrån. Jag smokar underpass, HV underpass. Hoppar ut, noskapar innan smoken och drar dem. Nej. Jag ser mig in. Palace. Har jag? Ja, vad fan, jag kollade ju Palace. Okej, okay, nu kör jag bak. Nej, jag vill gå bakom honom. Ja, det här... Solid work, boys. Nej, jag missar. Det är nice, det är nice. Jag kommer in till... Det här till scorescreenen. Kommer in till scorescreenen. Jag kommer spara det här demot, that's for sure. Shit. Ja. Ja, så kan man göra. Ah, jag hoppas ni tittar och fick en fin gameplay.